vi med att göra? Och somma sig. Nu är vi i Fulufjällets nationalpark. Här ska vi se på Njupeskärsfallet. Det är ett av Sveriges största fall. 93 meter. Ja, 93 meter räknas det. Ja. Men det är bara 70 meter fritt fall var det, va, Johan, när vi läste. Ja, 70 eller 73. Ja, någonstans runt 70. Skulle det ändå vara kallt båda. Mycket turister. Det är mängder av folk här, så det är svårfilmat. Så att, försöker du inte få med för mycket folk i kameran här. Men ja, häng med om du tycker det är intressant. Ja, orkar inte cykla med. Det var en ghostmark. Det här skulle vara kul att... Man får nu kolla från. Ja. Där pappa. Ja, ja. Mycket späng. Någon gula korv. Det luktar verkligen nationalpark. Ja, det var ett schysst vindskydd där. Ja. Är det åska? Var det åska? Ja. Shit. Det var rejäl smäll. Ingen fara, Albin har ska jobba. Åh, snickers. Kilometer kvar ju. Jag tror det var två. Såg ut så. Där har vi fallit. Vi går ända fram. 300 meter till. Framme vid fallet där. Jag pratar lite nu för den på framme kommer nog inte höra oss någonting. Det är rätt så mäktigt. Men det är mycket folk. Helt klart värt att göra en avstickare hit när man har vägarna förbi som vi gjorde här. Det var jättebra. Nu kollar vi på fallet. Ja, ah, fint. Det är röken där. Ännu mer jag fick gå.
Ja, det var fantastiskt där nere vid, fallet. Men det är mycket, mycket folk och det ryker mycket, eller kommer mycket dimma från vattenfallet. Så man blir lite småfuktig men inte blöt. Att det, har man liksom, är man i Dalarna och reser förbi här så helt klart värt att stanna här. Njupeskärsfallet. Lätt att köra in och allting, men det var väldigt svårt att få parkering. Men det är ju mitt i semestern med, så att det är lite svårt. Hur gamla är de, Johan? Står det eller? Jag är tallen cirka 500 år. Usch. Så redan... Om de är en meter tjocka då. Eller så. Nej, den har de överblivit en vägg. Den går till kärret bara. Coolt. Då är vi nästan i naturrum igen. Det är 200 meter kvar. Det har varit en fantastiskt fin promenad. Ungefär 4 kilometer fram och tillbaka tillsammans då liksom. 2 kilometer dit och 2 hem. Helt klart värt att ta den här avstickan. Lite tung stigning i slutet där borta vid vattenfallet. Men det är helt klart värt det. Så att man behöver inte ha kängor och sånt heller. Man klarar sig bra med tennisskor här med. Ja, det har regnat så mycket nu så vi ångrar ju inte att vi tog kängorna i alla fall. Ja. Tycker ni det här var roligt? Släng upp en tumme. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Så tackar vi för den här gången. Tack så mycket. Hej!